Programmet presenteras av NIH Jämtland och Workout Åre. ÖFK TV med det senaste nytt från ÖFKs träningsläger i Marbella. Bobo Solander och jag står och tittar på träningen. Dagen före match, vad gör man då träningsmässigt? Är det någon skillnad jämfört med en annan träning? Jag börjar med att säga, vi tittar egentligen inte på träningen. Det här är andra intervjun vi gör. Andra intervjun vi gjorde i förrgår också. Eftersom det är någon som glömmer att sätta på rätt mick. Ja, okej. Så jag gör två intervjuer, så jag kollar inte så mycket på träningen nu för tiden. Eftersom vissa inte riktigt kan se in i skärmen. Var det skärmen? Den var för ljus. Ja, okej. Nej, men intensiteten är samma. Ska jag säga. Vi drar ner på tiden. Vi vill träna som vi spelar, och det gäller dagen innan match också. Sen blir det lite taktiska delar som blir lite långsammare och mindre intensiva. Men man försöker förminska tiden så man inte blir sliten eller trött på det sättet, och hålla tempot på träningarna. Du som har varit i den här rollen som aktiv spelare under många år, hur sliten blir man? Nu har man tränat tre hela dagar. Det här är fjärde dagen som man tränar. Och så är det match imorgon. Hur sliten blir man utav de här träningarna? Nej, inte så jättemycket. Man ska inte bli sliten. Man kanske ska bli lite trött och sådär. Ja. Men vi vill inte slita ut dem. Vi vill hålla dem fräscha mest hela tiden. Så det gäller att hitta den där balansen med att få dem vältränade och inte slita ner dem. För det finns ju en taktik förut att man ska slita ner folk på försäsongen och trycka ner dem i. Ja, men så är det inte. Nej, det kanske fungerar bra på längdåkare och sånt där. Som orienterare. Ja, orienterare och sådana som är ute efter så maxprestationer 3-4 gånger per år. Alltså, fotboll, det är ingen som vinner på att, hade man varit att man, hur mycket man kan springa på 90 minuter, så hade ju ingen av de här killarna var det här förmodligen, för det är en helt annan grej. Vi utvecklar bra fotbollsspelare, och visst, de ska vara bra på att springa, de ska orka mycket, men det finns så många andra element som är viktigare i fotbollen, just kunna springa mycket. På tal om träning, igår var det träningsledigt. Det var helt fritt. Spelarna hade helledigt. Några spelade golf, andra spelade ingenting. De tittade på fotboll. Malmö FF spelade mot Krasnodar igår. Andra var och shoppade, tog en glass eller något sånt där. Hur gick det i golfandet? Du och läkare Jan Hansson var ju och golfade tillsammans med Sean och Curtis och Tom. Hur gick det? Ja, för försäljarna golfbollar gick det väldigt bra. Nej, vi hade en fantastiskt fin dag ute på golfbanan. Jag har inte rört mina klubbor där hemma på ett halvår. Det är inte så konstigt. Fick låna nya här. Så det, rent golfmässigt så gick det väldigt dåligt. Sean var extremt duktig igår. Men kul hade vi. Och vilken fantastisk dag att spela golf. Vilken bana det var, upp och ner. Jag är väldigt glad att vi hade golfbilar. Annars hade jag nog legat kvar på hotellrummet och vilat upp mig. Bobo började med vid första utslaget och slå en boll som studsade på en asfaltväg och flög upp i något buskage som var långt bort i alla fall från där du skulle ha varit. Ja, inte där den slog ner. Jag stod och kollade och tänkte, det var en perfekt drive på den här banan. För den lutade liksom, hela banan lutade åt höger. Så jag tänkte, den här kommer vi slå ner och rulla ner liksom. Ja, perfekt. Mycket längre bort än jag ville ha. Hade jag sagt innan så hade jag sagt att det där var ett perfekt slag. Och sen såg jag studsen, så försvann bollen. Så tänker man, jaha. Sen fortsatte den där studsen. Så varje gång jag var i närheten av skogen eller i närheten av någon vattendrag eller något sånt där. Så det som kunde gå fel gick fel. Men ni hade väldigt roligt. Ja, fantastiskt roligt. Men det var väldigt roligt när man slog. Jag hade två drive, en till sån där drive. Jag tänkte, nej, det är helt magisk. Jag ser bara försvinna, träffa fairway, och sen kom jag fram och så. Nej. Den är inte här. Så jag vet inte riktigt vad jag ska skylla på då, men borta var bollen. Det som jag ser när jag har kommit in i den här gruppen och tittar lite grann utifrån. Det finns en harmoni i den här gruppen. Det finns en trygghet, det finns en glädje. Tycker jag i alla fall, som är magisk. Ja, men det är väl lite det vi försöker jobba på. Vi försöker jobba på att ha lyckliga spelare. Det är väl lite del av mitt jobb, liksom, att man har någon att komma till med problem och sånt där. Och att det ska vara högt i tak och man ska få säga vad man tycker och tänker. Och att alla är olika, men alla är välkomna. Alltså,
det är saker som har, vi har jobbat på väldigt länge inom ÖFK. Vi försöker hålla kvar, för det är väldigt viktigt när spelare kommer från olika länder, olika kulturer och olika religioner, så gäller det att man accepterar alla. Mm. Och här har ni ju fått in 5 nya spelare i den här gänget. Och då kan det ju röra sig om lite grann. Det är klart. Varje gång det kommer in någon så blir det nya förutsättningar. Liksom. Positivt och negativt. Men det är liksom saker vi måste jobba med. Så det är kul. Det är kul och utmanande. Dagen före match imorgon, alltså klockan 12.00 på Marbella Stadium i Marbella. Där spelar ÖFK mot, vilka då? Vilka möter vi imorgon? Dynamo Kiev, va? Är det så? Ja. Jaha. Ja. Ukrains storlag. Ja, jag är inne på... Inne på AIK borta 31 mars eller 30 mars. Ja. där är vi typ just nu. Nej. Okay. Nej, men det ska bli kul. Mm. Kul att få se en match, gräsplan. Håller det här vädret i sig så kommer det många killar som kommer vilja kuta ut och dricka lite extra vatten. Så. Nej, kul med match. Mm. En match som direkt sänds på C-more imorgon, alltså med start klockan 12.00 vid lunchtid. Kanske ta en lång lunch, kanske skolka någon timme från skolan, vad vet jag. Hur som helst, det blir en häftig match att se mot Dynamo Kiev alltså. Men det är imorgon. Vi kommer tillbaka med mer reportage och mer intervjuer härifrån Marbella, här i ÖFK TV. Skål. Programmet presenteras av NIH Jämtland och Workout Åre.